och välkomna till micstudios. Idag sitter vi här med Scarlet. Jag heter Saga. Ni kan väl börja med att presentera er själva och vad ni gör i bandet. Jag heter Scarlet och jag är Scarlet. Jag heter Anders, jag är basist. Butcher, gitarr. Thirsty, sjunger. Och twerkar. Ja, Kalle, trummis. Gunnar, gitarr. Dörja, hur kom Scarlet till? Det kom till... Det växte fram. Det var något som... det var en process under några år. Scarlet var från början ett liksom namn för... det är så sjukt. Det är svårt att beskriva hur det började. Jag skiter i det. Som band så började det för ett år sedan, va? Ja. Typ. Ja. Ja, ett år sedan. Knappt. Precis. Det var ett jättetråkigt svar. Och jag som är upphovsperson till det här projektet hade börjat skriva musik, skriva metal, börjat jobba med lite olika producenter, hittat det soundet som jag ville ha. Och sen så adderade jag grymma musiker och twerkers. Ja, på det. Hur kom du i kontakt med de här producerna och hur lyckades du få kontakter så att du kunde göra det och sen få igång bandet? Ja, det var ganska... Jag känner väldigt mycket folk inom musikbranschen. Men det betyder inte att man hittar någon som man kan skapa tillsammans med. Så att det handlade väldigt mycket om att bara prova sig fram. Testa nya saker. Även om man inte vet exakt vad man vill. Men att man vill. Så testa sig fram olika konstellationer och så vidare. Så till slut så hittade jag ett gäng som jag... var bekväm med som jag ville skapa tillsammans med. Det är coolt. Vad är era ambitioner med bandet? Nu har det här gått så himla fort för oss. Alltså allting. Det här gigget på Sweden Rock blir vårt sjätte gig. Vi har repat hur många gånger? Åtta? Åtta. Ja, det är åtta. Åtta gånger. Så... I den takten som det går så är ambitionen såklart att fortsätta utvecklas och kanske inta större scener, göra spännande samarbeten men kunna ha det här som yrke då egentligen. Hur kom det sig att det gick så fort? Hur kom det sig att ni kom dit ni är idag och att det bara räckte med sex rep om man säger så? Eller räckte och räckte men det ska... Ja. Jag tror mycket... det är en kombination av olika saker såklart. Men det är... När jag hittade hur jag ville låta så var liksom den delen klar. Eller inte klar, men den var så här, okej, nu vet jag det. Hur vill jag se ut? Och så höll jag på så här sjukt länge med, okej, men jag vill ha en lukt. Det är roligt där, lite teatraliska, det här dynamiska. Så tog det jättelång tid att hitta this. Yeah. Och då hade jag inget band. Och då så här, okej, vilka känner jag som är grymma musiker? Ja. Så att allting har varit olika steg, vilket jag tror är viktigt. Sen så har vi jobbat röven av oss. Och samarbeten. Att man samarbetar med folk som man litar på och som kompletterar en. Har ni något tips till tittarna som är så nervösa när de ska upp på scen, typ scenskräp för exempelvis? Alltså jag vet, den får du svara på, Thirsty. Ja, alltså tips. Bara så här, nu låter det jätteklyschigt, men gå in och så här, okej, okay, men nu kör vi. Bara, liksom, ha kul. Nej, men det är klart du ska ha kul. Men var liksom tagga till och så här, nu ska vi ha så jäkla kul på den här scenen. Och bara, varför gör du det? Så för att det ger dig någonting. Så bara ta tag i den känslan så mycket som det bara går. Och bara ut och jag tror också så här, ingen prestige i det. Nej. Det som folk blir berörda av, det är det som känns hos dem. Det finns jättemycket personer som sjunger väldigt bra eller väldigt duktiga på sitt instrument. För att de måste vara duktiga. Men om du gör det du vill göra... Och gör det. Skitsamma om det blir en liten surt. Alltså jag kan ju typ inte sjunga. Det gör ju hon. Jag kan inte spela någonting. Jag kan inte röra mig på scenen typ. Men, du är bra på att ljuga. Jag är jättebra. Ja. Ja, det är bra. Ja. Jag ljuger hela tiden. Nej, men
det är något annat som är liksom drivkraften. Man måste hitta vad som är drivkraften. Om sången är din drivkraft, ja men fokusera på den då liksom. Och, men nervositet kommer, det är fine, det är okej. Okay. Det är nog bra. Ja. Det är bra att ha den. Om du inte är nervös överhuvudtaget, då är det nog så här, någonting är lite fel här nu. Så att få det här lite så här, bara tagga igång, det är bara bra. Kör på det. För att avsluta, skulle ni vilja kolla in i den kameran och säga något i den där? Och något som ni hade velat säga till dem som kollar på det här. Något, det bästa tipset ni har ungefär. Alltså ja, jag vill säga så här. Hitta det ni vill göra och sen så kör ni på det. Vi lever i ett land som har hur mycket möjligheter som helst. Ta tillvara på de möjligheterna och följ det ni brinner för. Fuck yeah! Oj! Nej, så får jag inte säga. Det är ingen fara. Okay. Yeah! Ja, yes! Yes! Tack så jättemycket. Tack snälla.